direkt och gubbar. Framåt. Ja, det är en rum, gubbar! Ja, det är en rum! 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 Ja, det är en r
Thank you.
Come here.
bakom av. Bakom. Janne, kom där. Kom med på mig. Daniel, bakom Johan! David! Fabrik! Ja! Ja, det är gubbar! Ja, vi vänder hem direkt, gubbar! Tar vi tag i matchen där igen? Ja, kom igen nu! Ja. Hej, bakom! Albin och två! Ser du märker? Ja, då har vi två sossare. Ja! Thank you.
Ja, det kan vi ta med. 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 Ja, det kan vi ta med.
fan bra service i går. Ja, här! Ja, kliv upp! Kliv upp lite! Vi ser, vi har en brors! Vi är nu! Ta med dig, ta med dig! Ja, vill ha ett lödje! Kliv upp, jobbar! Fortsätt! Nu! Ja! Mitten! Ja, bra! Nisper! Bra, Per! Släpp ut! Kom igen! Ta det lugnt nu! Kom vi rätt! Ja, det är det.
Yeah.